Hallå YouTube och välkomna till en ny video här på kanalen. Och som ni antar har sett på titeln så är det alltså dags för en Omegle-video. Jag har sett att det här har blivit en riktigt stor trend här på svenska YouTube. Och som den YouTuber ni är så måste jag hänga på tåget och göra en Omegle-video. Vilket jag och Oscar gjorde i fredagsnatt. Min kvalitet på kameran är inte den bästa. Ljudet från vår sida är inte det bästa. Men det blev som det blev. Det blev helt okej roligt. Så jag hoppas i alla fall att ni diggar det. Vill ni se mer av det så är det bara att gilla videon, prenumerera på kanalen och kommentera vad ni vill se. Om ni inte vill se det här så vad ni vill se annars. Så yes. Det här är lite annorlunda från vad jag har för content. Men Omegle, det verkar kul så vi körde och så här blev resultatet. Så nu går vi in i det och ser hur det blir helt enkelt. Så yes. Tack för mig. Hej. Oj, 100 spänn! Va? Vem gav dig 100 spänn? Jag frågade om man kunde ha min 20 där och då sa han ja, så swishade han mig 100 spänn. Jävlar vad sjukt. Jag vet! Jag är så fucking glad. Vad hade han snabbt? Nej, han bara swishade mig. Och sen klickade han dig. Ja. Hallå ja, vad gör du då? Inte så mycket. Nej, det är samma här alltså. Var kommer du ifrån? Halv turk, halv afghan. Du är turke! Vart i Sverige är du någonstans? Norrköping. Är du turk? Norrköping. Ja, han är turk alltså. Norrköping. Norrköping. Ja, men, vart kommer du från Turkiet då? Nej, det är inte så jävla. Gissa hur gammal han är. 00. Ooh! Men är det skönt att borta i Norrköping eller? Nej. Har du träffat Jockiboi? Ja. Ja, då har du. Känn banan också. Hej. Hej. Vad gör ni? Jag är Vega, vad gör ni? Vega bara. Ja. Vega. Nice. Härligt. Hur gamla är ni? 02 år alltså. Hur gamla är ni? 03. Hallå, jag är Emil. Inte med skippa. Inte. Nej, jag tänker inte skippa. Nej, walla nej. Jo, walla, vänta bro, walla, vänta. Håll käften. Vad gör ni? Ja, det var ganska logiskt. Men vad händer i helgen då? Var kommer du ifrån? Jag är från Småland. Vad finns i Småland då? Det finns ingenting. Helt jävla dött här. Aj, det var lite sad. Men ni har internet i alla fall. Nej. Du vet att han är känd på YouTube. Bro, då har du 40 prenumeranter eller? Du kan söka upp honom om du vill. Vad heter han? Gracie. Fast han heter ju inte det. Det är säkert någon könssjukdom eller något. Ja, men den har jag också. Men här är i alla fall kanalen. Hur många prenumeranter har han? 6,4. Åh, jävlar! Vill du ha en snap? Vill du till YouTube nu, va? Nej, ingen jävla snap. Men tack, bror. Nu fixar du fan. Jag fixar följare. Tjena! Tack. Nämen. Ja, såg jag man också. Ska vi köra en TikTok? Ja, vad bra. Ni ser ut som ni håller på med TikTok. Ni får visa oss hur man gör. Jag kollar, jag kan inte dansa. Tjena på dig! Tjena, har du en YouTube-kanal? Det har jag faktiskt. Spelar du in en video? Det kan man säga. Nej. Fan, visst du att du håller på med YouTube? Du känns som en som människa, du vet. Det här! Där har vi mig. Men så jävla fucking broder. På med klockan. Oj, oj, oj. Och så gillar du senaste videon. Kolla på hela reklamen. Jag vill ha cash. Nej, men tack så jättemycket. Tjena alla och välkomna. Där har vi mig. Oj, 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 min broder. Du får vara med för du är så jäkla schysst. Lycka till. Du kommer bli känd en dag för du är så jävla rolig. Tack så mycket. Tack så mycket. Så där gillar vi. Kärlek. Hej då, kingen. Hej då, ha det bra. Ödde. Det gick snabbt. Nu var det lite rakt på här. Den taktiken funkar. Tjena. Vad gör ni? Inget. Vi träffade en YouTuber från Serbien, tror jag. Serbien? Jäklar. Jaha, vill ni veta vad? Ni har precis träffat en till. Är det en YouTuber? Ja. Wow. Så här heter jag. Jag subscribar till dig. Åh, vilken broder. Jag hade sett dig förut. Nej, jag är inte så jäkla känd. Men tack så mycket. Kolla, jag ska subscriba nu. Jäkla schysst alltså. Tack så jättemycket. Det är så här man blir, så här lyckas man. Vad säger, vad ska vi inne på den här fucking 24/7-kameran? Tack så hejdå. Mycket. Hejdå, ha det bra. Jävligt tråkigt. Det var inte snabbt. Det där, jag ska anmäla. Varför ska du anmäla mig? Inte du. Inte du, det var förra när det stod fel. Hej. Hallå ja, var kommer ni ifrån då? Sverige. Stad. Ja, stad. Stockholm. Stockholm. Så ja, där har vi det. Ni är de första stockholmarna vi träffar. Ja, fan. Samma här. Ja, men vad trevligt. Hur gamla är ni då? Jag är 01, ni då? 01? Jävlar, du är den äldsta jag har träffat också. Ja, fan äldre än oss då. Ja, vi är 02. 02 är det. Vad fan? 45. Jag kan inte. Jävlar, nu kom Scream in i bilden. Oh, shit. Hej! Tja. Vad gör du? Slå i huvudet. Hallå ja. Hur gamla är ni då? Vi är 02. Hur gamla är ni? 05 år. Ni ser faktiskt lite äldre ut. Ser vi äldre ut eller yngre? Äldre. Jävlar hur mycket dialekt ni hade. Var kommer ni ifrån? Göteborg faktiskt. Göteborg. Grosa göteborgskan jag hört idag. Göteborg. Nej. Var kommer ni ifrån då? Gissa. Stopp. Nej men nojs. Ja men vad fan. Vi måste diskutera det innan du börjar snacka. Stopp. Vi kommer från Solna. Nej inte. Ja men. Va? Fan vad sjukt. Hur fan vet du det? Hur fan visste du det? Kommer ni från Solna på riktigt? Ja. Oh, nej, gå in. Jag ska visa att vi är från Solna. Visa att ni är från Solna. Nej, kolla. Solna.
jävla galning. Åh, för gud, jag åker alltid till Solna. Det är ju fan där jag, det är mina kids. Jag åker till Stockholm typ varannan vecka. Varför det? Jag åker också till Stockholm fast inte till Solna. Jag åker till Hässelby. Jag åker alltid till Solna. Hässelby, ja, du träffar Grekasso. Grekasso. Ja, och Ankös och de här. Hässelby är jävla mobbat. Jag vet. Ja, det är jävligt mobbat. Det är fan sant alltså. Vad brukar ni göra i Stockholm? Dra till mot eller jobba. Jobbar ni i Stockholm och bor i Göteborg? Är 05 också. Om de har redan jobbat, så vad fan gör vi för något helt ärligt? Ni vet att han är känd på YouTube. Vill ni följa honom? Ja. Om ni följer honom, då får ni vara med i videon om ni vill. Det är ni inte. Det där är bullshit. Sök. Vänta då. Ja, jag väntar. Det där är bullshit. Det där är typ någon porrumsida. Men sök upp det på YouTube. Kan du söka upp det på något annat läskigt ställe? Nej, det är fan du! Du? What the fuck? Det är fan han! Kolla ju! Känner du igen mig? Du? Känner du igen mig? Hallå, ja. Hallå, kan du göra så? Du får 20 spänn på Swish. Är det här, tack, nästa. Tack. And my brain is like, whoa. Wow. Aj, Oskar, för fan. Hallå, ja. Så kul var det att se mig. Vi skulle spela såhär spela mot er. Men det gick inte, så jag började skratta. Vi mår bra faktiskt själv då. Jo, men vi mår bra. Härligt, vad gör ni då? Vi gör ingenting. Knullar. Nej, men. Knullar, ja. Det kan man göra på en lördag. Ja, det är det jag ska köra. Vad roligt. Okej, vad händer här? En gris. Jävlar vad hårt han tryckte på den. Han hörde det bara. Mannen, gå! Håll käften. Tjena dig, Wilmer. Tjena. Vad gör du? Ja, vi är inne här och dammar alltså. Tjena, vad gör du? Jag sitter och sover här. Jag tror du spökar hemma hos dig. Din lampa tänds och släcks. Nej. Jo, jag lovar. Nej. Jo, nu tändes det igen. Nu släckas det. Va? Nej, måste ju söka upp det där. Laxton, ring Laxton. Ghost, någonting i Laxton. Du kan ju ringa Jockeborg. Nej, nu var det dock fake. Ja, precis som allt kan åka. Det gör vi, ha det bra. Till med. Bra snack. Vad dammar ni? Max brorsan. Det låter exakt som Amanda Strand. Usch! Usch. Va, usch. Hon är ju skit. Hon är riktigt, hon är vacker. Amazing. Men ej, känd och allt. Jag har ju känt på TikTok, så det är liksom. Va, är det det? Vad heter du på TikTok då? Men ni spelar inte in nu. Kan hända, men om ni inte vill vara med så behöver ni inte alltså. Nej, vi ska med. Hon och jag är med, snälla. MAJONNÄÄS. Ett till N. Jaha, dyslexi här då. Hallå, jag är 909 följare. 910 år nu. Så absolut. Har du så jättebra. Trevlig helg på er. Puss. Bye. Puss och kram. Tja då. Alltså vet du, jag snackar precis med en jättekonstig man. Det finns många konstiga män här. Nej, alltså vet du vad han frågar mig? Det är därför jag bara kom in och var så här typ satt och tänkte. Han bara, har du parkerat mina bildäck? Jag bara, va? Han bara, ja. Han var typ så 60 år. Shit. Ja. Gammal. Han bara, ja, så han var gammal. Han bara, har du parkerat mina bildäck? Jag bara, va? Parkera dina bildäck. Tyvärr så har jag ingen stopp som det är ju. Vem har sagt att jag har snopp? Han är född flicka. Ja, men synd för dig då. Mm, det är jävligt synd. Det där är ju väldigt omoget. Det där kan inte du göra. Så sitt ner. Glasögon! Ja, det har jag. Nu står jag först. Hej, hej! Åh, jävlar. Tja. Vad gör ni? Jag äter. Åh! Kolla! Jävlar, fan du är fan. Du är grisbanan. Ja, det är kungen. Jävlar. Det är han YouTube-video. Ja, jag gör fan YouTube-video nu. Säg något till. Jävlar, King Kong. Ja, jag brukar kolla på dina AIK-videos. Säg något till video. Vi spelar in just nu. Mia Falkenberg. Ja, men vafan. Tjena. Tjena, mannen. Snygg mössa. Jävlar, King Kong. Back som fan, kolla här. Jävlar, det där är fan inte många som kan göra. Jag backstar det. Från Logan Paul, eller? Jag är från en jävla thailändare. Ah, jävla. Wallah ni bögar. Wallah du också. Wallah ni. Wallah ni. Vem har störst garderob, du eller jag? Bro, jag har ingen garderob. Varför ljuger du? Då jag ljuger. Vart har du dina kläder på golvet eller? Ja, på golvet. Vem har störst golv då? Du. Exakt, du som är bäst bög då. Vad logik du har. Vad har ni för åsikter om Jisebus? Han är kung. Vad tycker ni om att han är rasse mot svenskar? Det är väl lite sisådär va? Det som är ingen är ju perfekt. Ingen är ju perfekt, det har du rätt i. Typ lite som dina ögonbryn. Jävla, ni är bönder. Ja, jag tror att du är lite mer bonde faktiskt. Helt här. Var kommer ni från? Stockholm. Jag kommer då från Mjölby. I vilket land är ni? Sverige. Men hallå, varför är det så ljus? Ska jag bli ännu ljus, säger jag. Se jag. Aha. Kan du vara sockers kemiska beteckningar? Söta. Det är C12H22O.
11. Där har du gått igenom idag, märker jag. Hej, grabbar, lyssna. Ska säga en sak till er. Ja. FRS-dash mina lodger, fortsätt. Vill du bli klickiga i barber? Hey, vi lever i fet fucking film som det är morgon. Jag har epilepsi, den vibrerar som en app. Du raderar, sämta cash, inkassera. Gå till centern och parkera, investera.